Hilton, skriv 10 upphöjt till negativ 2 som ett tal i blockform. Så har vi 10 upphöjt till negativ 2. Jag klistrade in bara. Och här ser ni att vi har negativ exponent. Så vi ska använda den där. Det skulle se ut så här. 1 genom 10 upphöjt till, det blir positiv. Så blir det en 100-del. Så vad blir det? Decimalform blir det 0,01.